We have been officially censurerade av Youtube. De tog ner en av våra videor för why are varför media inte stora medieorganisationer för desinformation på samma sätt? Är det för att Youtube är en del mainstream media now. Den 47-årige skådespelaren Russell Brand delade detta meddelande om ett videoklipp som påstås ha tagits bort av Youtube. Han säger att ett videoklipp som han tidigare lagt upp på webbplatsen togs bort efter att han citerade information från officiella regeringswebbplatser som han misstolkat. Han erkände att han hade gjort ett misstag. We made an error, in my opinion, a relatively small error, and we're being penalized. For me, that looks like censorship, and the reason I think it looks like censorship is because there's mainstream media misinformation up all the time. Brand visar sedan olika MSNBC från förra året som innehåller liknande uttalanden. Now we know that the vaccines work well enough that the virus stops with every vaccinated person. Skådespelaren påpekar att detta inte är sant enligt nuvarande information från regeringen, så det kan betraktas som desinformation. Videoklippet från mars 2021 finns dock fortfarande kvar på Youtube. NTD kontaktade Google, som äger Youtube, för att fråga om de anser att videoklippet bör tas bort. Men vi fick inget svar innan sändning. Brand säger att han nu kommer att prioritera en annan plattform. We're moving to Rumble. All of our content is up on Rumble first, and we'll be streaming on Rumble every day. We know that Rumble has a reputation in some quarters for having certain particular biases, biases that we are beyond. Skådespelaren sa att det inte handlar om vänster mot höger utan om att få ut sitt budskap till folket.